Ja, det här som jag kommer att berätta nu är alltså inte någon saga. Jag ringdes upp av turistbyrån för 10-12 år sedan. Och då var det en journalist från Stockholm, från Expressen, som talade med mig en lördag. Jag var pensionär redan då. Så han sa så här: känner du till någonting om Turkstenen? Ja, lite grann, sa jag. Kan du komma upp hit på torget? Ja då, gör jag gärna. Och jag tänkte jag kan göra PR för Karlshamn. Och så kom jag upp och så säger då den här journalisten så här: under 2 timmar nu har jag intervjuat 50 personer. Hälften damer, hälften herrar. Lite yngre och lite äldre. Och jag har ställt samma fråga till alla. Vad vet du om Turkstenen? Hur många tror du visste något om Turkstenen? Och jag tänkte efter, jag har hållit på nu i 8-9 år och berättat detta. Så jag slog till med 50%, 25 personer. Då räckte han upp handen och visade 4 fingrar. Och hade det inte varit sten hade jag sjunkit igenom. Jag blev så ledsen och jag tänkte, det här måste jag ändra på. Så därför varje gång jag har en grupp, och det är ju många tusen. Jag vet inte hur många ni är, men ni är nog närmare 50. Om ni var och en utav er berättar detta som jag säger nu för 5 personer. Så att nästa gång det kommer en journalist från en storstad och frågar om Turkstenen, så ska de flesta veta det. Det här är alltså ingen saga. Ni kan åka ner till landsarkivet i Lund. Där bara be och få titta på någonting om Karlshamn. Då slår de upp en bok och lägger fram just det här som jag ska berätta nu. Karl den 12, han var här i Karlshamn den 30 september 1700. Och han var här med 5000 man och som han sedan skulle åka till Ryssland med nästa dag. Och då bodde han i ett hus som hette Flygares krog. Och ni vet vad gamla hamnkontoret är. Härifrån till vänster om hamnkontoret, öster om det, där låg Flygares krog i många år. Grunden där, den användes sedan till Lisatorp. Hur många kommer ihåg Lisatorp ute i väggar? Det är grunden till Lisatorp är Flygares krog. Där bodde alltså Karl den 12, och så nästa dag, 1 oktober, åkte han iväg och steg i land i Pärnau i Rigabukten. Han var borta från Sverige i 15 år och förde krig. I början gick det bra, mycket bra, men mot slutet gick det dåligt. Dels så blev hans soldater nedskjutna, sen har alltid Ryssland väldigt stor tur när de anfalles. De har en mycket fin bundsförvant. Och den bundsförvanten kallar jag för general Winter. När Karl den 12 kom så hjälpte general Winter ryssarna. När Napoleon kom 1812-13, då kom general Winter också. Och när Hitler kom på 1940-talet, vem uppenbarade sig? Jo, general Winter. Det är bara en gång som general Winter har misslyckats, och det är när vikingarna från Sverige trängde in i Ryssland. De hade vana vid kyla och därför klarade de sig. Men nu när Karl den 12, han till sist hade han förlorat hela sin här. Och då flydde han till Turkiet, och turkarna var mycket mycket stora fiender till ryssarna. Och så lånade han pengar utav 60 turkar. Och sen var det väl tanken att han så småningom skulle komma hem. Men ni har hört talas om kalabaliken i Bender, har ni säkert gjort. Då blev Karl den 12 rädd. Och då flydde han
1714 i oktober med sina två närmaste män, alltså tre personer, red från Turkiet genom hela Europa via Wien fram till Stralsund. Och om ni kommer till Stralsund så finns det nere vid hamnen en på grunden till en byggnad ungefär så stor platta. Och där står det på den: här bodde Karl den XII mellan november 1714, december 1715. 1715 i december fick han chans att ge sig iväg från Stralsund över till Sverige, och han steg i land vid Trelleborg, Skåre. Och så åkte han till Lund och så tog han sitt kvarter där. Växlade in sina papper till pengar och sen, som ni vet, satte han upp en ny här. Och så gick han ju så småningom mot Norge. Men de här som hade lånat honom pengar, de var naturligtvis arga. Om ni har lånat mig 5000 kronor var och jag sticker, då är det klart att ni försöker få tag i mig. Och det ville turkarna också. Så att de kom hit till Blekinge i januari 1716. Men inte bara de 60, utan deras familjer, deras tjänstefolk. Så hit kom 200 personer cirka. Och de flesta kom hit till Karlshamn. Och nu hade de mycket, mycket skojigt här. De gick direkt till det där huset där borta, magistraten, och sa: vi har lånat er kung pengar. Nu ska vi bo och äta gratis här. Nej, det får ni inte. Ja, men skriv till kungen. Han är i Lund, vet vi. Och de skrev till kungen och kungen svarade: ge dem mat, ge dem logi, ge dem dryck. Jag betalar. Det dröjde 3 år innan de fick betalt. Och det var inte av Karl den XII, för då var han död, utan det var av hans efterträdare. Men under tiden de var här så hade de fantastiskt roligt. Dels är turkarna, liksom italienare, greker och spanjorer, mycket mer temperamentsfulla än vad vi är. Dels finns det ju mycket vackra flickor i Karlshamn nu. Karlshamn är känt för det. Förlåt, Karlskrona, det finns nog där också. Men... Och det var förr också mycket vackra flickor här i stan. Dels, kommer ni ihåg när ni var små flickor och pojkar? Då fanns det speceriaffärer i varenda kvarter. Mjölkaffärer i varenda kvarter. Som det nu finns kebab och pizzerior i varje kvarter. Lika gott om det här som jag har berättat nu var det med krogar på 1700-talet. Krogar fanns överallt. Nu ska jag berätta en saga. Men jag ska tala om när sagan är slut. Nu ställer vi en tunna här mitt på torget. I med de temperamentsfulla turkarna. Rör om. I med de vackra flickorna. Rör om. I med krogarna. Rör om. Och vad blir blandningen? Nu är sagan slut. Vad hände? Jo, den 7 juni 1717 så var det två turkar. En man som hette Omar Pasha. Han hade lånat Karl den XII pengar. Han var inne på en krog här vid torget tillsammans med sitt tjänstefolk Deli Mustafa. Och ve och fasa, de var förtjust i samma flicka. När det finns så gott om. Och till sist sa krogägaren där inne: här får ni inte sitta och bråka. Ut med er. Och då kom de ut här på den västra delen av torget. Och här fortsatte bråket. Och till sist så hände någonting. Ja, nu har jag ingen någonting här. Men Deli Mustafa, han blev så arg på sin husbonde att han tog upp en kniv och mördade sin husbonde den 7 juni 1717. Och till minne utav det mordet
är den stenen lagd där och därför kallas den för turkstenen. Så jag börjar att sjunga den här i början på dessa två verser. Vi ska bara sjunga två. Och så fortsätter ni och kläm nu i. Mås lilla Olle i skogen gick. Rosor på kinden och solsken i blick. Näpparna små utav bärar och blå. Bara jag slapp alltså ensam här gå. Brummelig, brummelig lufsar där. Buskarna knakar, en hund visste där. Lurviga pälsen, men Olle blev glad. Åh, en kamrat, det var bra, se god dag. Det blir inget meddelande imorgon. Jag var på en skala från 1 till 10, 8. Det är det högsta jag brukar ge. Ni var ovanligt bra, måste jag säga. Gratulerar. Ja, vi kunde sjungit vilken sång egentligen som helst. Ibland när jag står på torget så sjunger vi Borgmästarmunte red på sin brunte och så vidare. Därför vi har haft en borgmästare, Karl Magnus Munte här i Karlshamn. När jag har smålänningar så brukar de protestera och säga nej du, vi har en borgmästare i Eksjö och det är Alice Tegnérs borgmästare. Ja, all right. Han hette Johan Lorentz Munthe, var borgmästare lite tidigare än vår. Men han var född i Karlshamn. Så att ni får gärna. Forskarna är lite delade där. De flesta anser att det är Karlshamns borgmästaren. Karl Magnus Munthe, borgmästare 1793-1809 och bodde i det där fina huset som jag visade förut Svenska Handelsbanken. Och jag ska ju tala om, det har Benny Nilsson bett mig. Det är Benny Nilsson som äger det nu. Inte Handelsbanken. Ja, varför står vi nu och sjunger en sång utav Alice Tegnér här? Jo, det beror på det huset. Det byggdes för 150 år sedan. Och en utav de första ägarna, inte den allra första, men en utav de första ägarna, han hette borgmästare Tausson. Om vi åker i andra änden av Drottninggatan så har vi där en fin gård som heter Petersgård. Intressant, är ni med? Där var för några år sedan en advokatfirma som hette Enkel och Tausson. Är ni med? Denna Tausson, han tyckte inte om Sverige nu när han blev pensionerad. Han gav sig iväg till Frankrike och bor där. Han tycker det är bättre klimat där. Men han har berättat för mig att han är släkting till denna borgmästare Tausson. Denna borgmästare Tausson hade flera barn. Han och hans fru hade en flicka som var mycket ovanlig. Inte för att hon inte gifte sig. Det var inte ovanligt. Men hon gjorde någonting som mycket sällan kvinnor gjorde. Och framförallt inte ensamma. Hon reste ut i ett par år genom Europa. Tyskland, Frankrike, England. Lärde sig språk, historia, geografi. När hon kom hem så sa hon till sin pappa. Kan jag få hyra första våningen här? Ja, varför det då? Sa pappa. Jo, jag ska göra en flickskola för alla flickor i vår släkt. Ja då, det får du. Du får naturligtvis betala hyra. Nu blev det inte så många som kom. Så hon utökade basen och sa till alla bekanta. Kom till min flickskola. Ni får naturligtvis betala terminsavgift. Ni ser, nej det gör ni inte. För första gången på länge så är inte Skandiaflaggan uppe. Men ni ser Hamsbacke där nere. Och där är en flaggstång mitt uppe på backen. Och där i den våningen bodde sjökapten Sandström. Han hade två flickor, Nanna och Alice. Och de gick här i denna flickskola. Alice från det hon var 7 år till hon var 13 år. Och där borta ser ni en skylt
som vi har satt upp där det också står. Och Alice visade sig vara mycket, mycket duktig i skolan. Alla hennes uppsatser lästes upp eftersom de var så fantasirika och så fina. Jag kommer ihåg när jag gick som elev på skolan så hade jag en lärare i svenska som hette Gysander. Och han läste alltid upp de uppsatser som var dåliga. Ja, mina åkte också med. Men jag kommer mycket väl ihåg när han läste upp en uppsats som en av mina kompisar hade skrivit så här. Vi gick rundan torget. Tokigt. Alldeles tokigt. Vi har väl en svensklärare. Alldeles tokigt. Så att Gysander, han kallade fram den här eleven, stackars pojke. Och så sa han, ta pekpinnen där. Och så får du min näsduk, sätt den överst. Och så ställer du dig på golvet där. Och sen så kommenderade han oss an övriga fram. Och vi fick ställa oss två och två bakom varandra. Nu går ni runt klassrummet och så säger ni, vi går runt torget, ej rundan. Vi går runt torget, ej rundan. Och på det där viset höll han på med olika saker. Så att ibland var vi en mängd som gick runt där. Men man glömmer det aldrig. Hade jag gjort sån undervisning i våra dag så hade jag nog fått varning, tror jag. Ja, då kan man fråga sig nu. Har det funnits någon Mors lille Olle? Ja eller nej? Ja, det har det funnits. Men han heter inte Olle. Han heter Jon. Jon Ersson. Han bodde i Särna i nordvästra Dalarna. Han var ute och plockade lingon, inte blåbär. Han var ute med sin stora syster. Jon var 3 år. Och så var han ute med sin stora syster och sin mamma i skogarna där sensommaren 1850. Och plötsligt kom de ifrån varandra och plockade alltså lingon, Jon i sin lilla korg. Och helt oväntat så kom det 2 stora djur som Jon trodde var kor. Men det var björnmamman med sin unge. Men Jon hade inte vett att vara rädd. Han sträckte fram korgen, varsågod. Och till sist så låg björnmamman på ryggen och Jon satt på magen och matade björnmamman och matade den lilla ungen. Det kom snart en stora syster fram och såg det och hon skrek. Det hörde mamma och när hon kom fram så skrek hon ännu värre. Och det är det som man hör i 4:e versen. Varför skrämde du bort min vän? Det där kom, tyckte den här familjen att det måste ju folk veta att vi har varit med dem. Så i januari året därpå, 1851, så åkte de in till Falun. Där fanns en tidning för Falun stad och län och så berättade de detta. Och det stod alltså i tidningen. Och vem såg det? Jo, lite grann en karlsamlare. På 1850-talet hade vi en postmästare här i Karlshamn som hette von Braun. Von Braun. Deras son, han var lite författare, han hette Wilhelm von Braun. Wilhelm von Braun, författarens syster, hette Amelie von Braun. Amelie von Braun var hela sin livstid här i Karlshamn och det är hon som startar Sveriges största söndagsskola uppe vid prästslätten Markastyölen och hon ligger begravd på kyrkogården här inne i centrum. Wilhelm von Braun var här i Karlshamn men inte så mycket. Han fick syn på den här lilla grejen som stod i tidning för Falun stad och län. Och så skrev han en dikt som hette Stark i sin oskuld. Liten pilt i fjällskog gick, rosig kind och änglablick. Så började den första versen. Och så skrev han 12 verser som jag har om det är någon som vill se det. Och det omtalar den här händelsen.
Han dog 1860, så att det kom ut alltså tid före 1860. Det här såg Alice Tegnér, och 1903 gav hon ut sin dikt Mors lilla Olle med 4 verser. Och tittar man på dessa 4 verser så är de mycket lika. Den första versen är lik Wilhelm von Brauns första. Den andra versen är lik Wilhelm von Brauns tredje. Den tredje versen Wilhelm von Brauns sjunde. Och den fjärde versen Wilhelm von Brauns tolfte. Min syster var med mig på en vandring. Hon är mycket musikalisk och hon tycker mycket om Alice Tegnér. När vi kom hem så sa hon, hur kan du Lasse stå och göra ner Alice Tegnér? Ja, men det är ju sanning. Alice Tegnér har i detta fallet knyckt lite grann från Wilhelm von Braun. Men det är ju ändå en lite Karlshamns anknytning. Pappa och syster var här i Karlshamn. Läpparna små utav bärar och blå. Bara jag slappat så ensam här gå. Och jag tycker det är roligt själv. Ja, det är faktiskt det. Ja, vi ska först titta på det där. Det är inte så vackert det huset. Det byggdes, var färdigt 1958. Tidigare på den platsen stod det 3 trähus. Och jag ska visa en bild nu här med trähusen. Och det längst till vänster på bilden från er sett är där borta där det står Andersson och kompani. Och inunder står det 40-42. Det var alltså Drottninggatan 42. Och så är det 3 trähus här, 2 efter det. Och i det trähus som är Drottninggatan 42 föddes Alice Sandström den 12 mars 1864. Hennes stora syster fanns också där, men hon föddes inte i det huset. Hon var 1 år när hon flyttade därifrån, Alice Sandström som hon hette. Och då flyttade hon med sina föräldrar till, ni ser ett gult hus och en gul bil hitom förresten. Men ett gult hus långt borta. Och bortom det gula huset ligger Drottninggatan 22. Ägs i våra dagar utav Britt och Rolf Perlhem. Där bodde hon i 9 år från det hon var, alltså vad kan säga, när hon var fyllt 1 år till hon var 10 år. Sen flyttade hon igen till Drottninggatan 34, där den damen snart är uppe på toppen. Där var ingången på Hamsbacka, alltså ingången till det huset. Där bodde Alice, hennes stora syster, hennes far och mor och hennes små bröder, som jag snart ska berätta mer om. Och där var hon skriven ända tills hon gifte sig 1884. Då var hon 20 år. Ja, nu ska jag berätta någonting som gamla karlshamnare ju kanske kommer ihåg. När jag var pojke, ung pojke, så var hade Karlshamn 7000 invånare. Vi hade en stor järnvägsstation som hette Karlshamn Central. Och den låg där BS tryck ligger nu. Men vi hade också i denna lilla stad en station som hette Karlshamn Södra. Och den låg där, vad ska vi säga, kyrkomonumentet är nu. Och nu tror ni ju att jag ljuger. Men här ska ni få se svart på vitt. Här är Karlshamn Södra som fanns från 1891 till 1957. Och inte nog med detta. Vi hade en tredje station. Sölvesborg
Mörrum, Bräkne-Hoby, Ronneby hade ingen gymnasieskola. Men det hade vi här i Karlshamn. Därför så åkte ungdomarna med tåg. Och kan ni tänka er, varje morgon så stannade tåget vid Rosengården. Och eleverna gick upp för trapporna till skolan. Och likadant den som kom från Ronneby. Det var service. Det var folkets järnväg. Nu är det knappt järnväg, tycker jag. Då gick järnvägen Prinsgatan, Ågatan och här nere och Parkgatan. Och det var riktigt romantiskt. Från början, när jag var mycket ung, så gick en man före tåget med en röd flagga. Han kallades för Prestaven. Och det är ju inte så vidare trevligt, för han går ju före ett liktåg i vanliga fall. Men sen tog man bort honom och sen pinglade loket så vackert och gick så lugnt här förbi. Det var riktigt trevligt. Ibland så vi karlshamnare, särskilt nu när vi är yngre, vi försökte att åka snålskjuts från Karlshamn central och så steg vi av här. Men någon gång så blev vi ju naturligtvis uppfunna, eller vi upptäckta. Men de kunde ju inte kasta ut oss förrän här, så det gjorde inte så mycket. Ja, nu ska vi gå in på en av gårdarna. Jag vill gärna gå in på den här gården, därför att Karlshamn är ju en trähusstad. Och det ska jag försöka visa bildligt nu. Hoppas inte jag får svett. Nej, var jag inte. Där i armhålan ligger Sölvesborg. Sölvesborg. Där uppe vid naglarna ligger Laholm i Halland. Söder om är det mycket lera. Där är mycket tegelhus. Norr om, eller ovanför armen, är det mycket skog. Där är mycket trähus. Karlshamn ligger över armen i denna bild. Och Karlshamn är en trähusstad. Jag är mycket, mycket ledsen för att det har rivits så många trähus här i Karlshamn. Från Ronnebygatan och ner till Parkgatan har det rivits över 100 trähus. Och jag ska snart visa ett område som jag tycker är mycket fult. Där det har funnits vackra trähus. Och jag ska visa några bilder hur det såg ut när det var trähus där. Jag var 40 år på 1960-talet. Och jag är arg på mig själv att när jag såg alla dessa grävskopor som förstörde det ena trähuset efter det andra. Och jag protesterade inte. Jag sa bara, oh, vad hemskt, vad synd. Jag hade inte vett att protestera. Överallt här finns det 1700- och 1800-talshus. Dock inte det. Det är byggt på förra seklet, 1900-talet. Där bor folk överallt. Även i det lustliknande huset där uppe. Det gula. Man har försökt, Einar har försökt att bevara husen exteriört så mycket som möjligt. Och sen inuti interiört har han gjort det modernt. Med moderna maskiner. Men han har varit väldigt noga med att bevara tapeterna. Och tapeter är inte sådana tapeter som vi sätter upp. Utan det är målningar direkt på timmerväggarna. Det finns på mängder utav ställen här nere i södra delen utav Karlshamn. Det där huset bodde en man på 1700-talets slut som hette Handfogde Jonas Aschel. Och då hette backen här utanför den Aschelska backen. Sen hade Aschel en dotter som gifte sig med smedmästare Damstedt. Och de tog hand om huset. Då fick backen namnet Damstedtska backen. Sen hade Damstedt en dotter som gifte sig med sjökapten Harms. Och när vi hade tagit hand om huset 1880
och bodde här ända till 1970. Då gav de backen namnet Hamsbacke. De två sista hamsarna var Hilma och Anna Hams. Kollegor med mig och många av er. När de sålde det här huset till Einar Norsell så sa de så här: du kan väl låta det vara kvar Hamsbacke och inte kalla det Norsellska backen. Det lovar jag. Och så satte han upp skylten där ute. Hamsbacke. Den har alltså stått där sedan 1970. Och det är en mycket, mycket känd plats i Karlshamn. Ja, nu står vi inne på Alice Tegnérs, eller i Alice Tegnérs trädgård. Einar Norsell bor i det huset där uppe. Byggdes utav järnhandlare Bergqvist 1930-talet. Han som hade den nya järnboden där kemtvätt är nu. Och den järnaffären köptes utav Harald Järnbo 1951. Och 1964 så la han ner den. Därför då hade han köpt Aschers utav drottning Agda. Ja, jag kallar henne drottning Agda. Hon hette Agda Jönsson och hon skred fram på Drottninggatan med stor hatt. Och därför fick hon namnet drottning Agda. Ja, varför kallas det Alice Tegnérs trädgård? Jo, det är beroende på det huset som vi har framför oss. Som är byggt på 1800-talet. De två första våningarna. Förr byggde man ofta hus på det viset. 1700- och 1800-tal. Byggde först en våning. Och så byggde man på ytterligare en. Tredje våningen kom till i, kan vi säga, sekelskiftet 1900. Alice och hennes familj bodde på andra våningen här. Ja, det är den som man ser nedåt här. Första våningen ser ni ju inte härifrån. Och på andra sidan finns ju A.K. Fernströms hus. Men när Alice var flicka, då fanns inte den byggnaden. Så hon kunde sitta och se ut över havet. Hennes pappa var nämligen sjökapten. Och den båt som han hade hette Falco och såg ut så här. Falco. Och den åkte han på Östersjön. Då kunde barnen ibland få följa med. Och när han åkte på Atlanten, då fick de inte följa med. Men när han var ute på sina resor så skrev han brev hem och talade om att nu kommer jag nästa vecka på torsdag till exempel. Och då satt barnen på och tittade ut mot havet och de kände igen båten och då visste de nu kommer vi att få roligt. Pappa var nämligen oerhört musikalisk. Han hade piano med sig på båten. Han hade piano där inne. Han spelade gitarr och han spelade flöjt. Hans älsklingsbarn var Alice, eller Kickan som han sa. Och det berodde på att Alice var i sätt och utseende mycket lik sin pappa. Han gjorde ett mycket hemskt fel tycker jag. När han skrev brev hem skrev han två brev. Det ena brevet till frun. Sin fru och tre utav barnen och det andra brevet till Kickan. Det var älsklingsbarn det. Och han avgudade henne och Kickan avgudade pappa. Så när han kom hem så visste de att nu skulle de få sitta här i denna trädgård där ni står nu och sjunga och spela med pappan. När Alice var 5 år kunde hon läsa och skriva. Och då kunde hon också skriva noter. Och en del av er har kanske barnbarn som är 8 år. Tänk efter nu. När Alice var 8 år så höll hon sin första konsert här i Karlshamn. Ackompanjerade en lundasångare och spelade egna komponerade bitar. Det är inte illa. Och därför ansåg pappa att vi måste ge
Alice en musikalisk utbildning. Hon hade absolut gehör. Jag vet inte om någon av er har det. Men det är väldigt, väldigt fint att ha det. Nu tyckte alltså pappa, vi måste ge henne en fin utbildning. Och därför, så när hon var 13 år, så fick hon sluta på den här skolan här nere vid Kemtvätten. Och så åkte hon med sin stora syster Nanna upp till Stockholm. Pappa, han som hade den här båten Falco, så råkade skeppet ut för en storm. Och då hade man ingen kommandobrygga täckt, utan det var en öppen. Och där kom en stormvåg och slog ner Edvard Sandström, Alice pappa. Han blev medvetslös. Nästa dag dog han. Och styrmannen, Carl Karlsson från Karlshamn, begravde Alice pappa ute på Atlanten. Då hade Sofie, som bodde här, inte råd att hålla Alice i den där kombinerade skolan. Utan hon fick gå i en billigare utbildning till högre lärarinneseminariet i Stockholm. Och nu fick hon fina klasskamrater. Om jag säger Selma. Vadå? Lagerlöf. Hur många av er har läst Sörgården? Vi läste Sörgården dag och natt, höll jag på att säga. Vem har skrivit den? Jo, Anna Maria Ros. Och hon var klasskamrat med Alice. Hur många kommer ihåg doktor Åke Assarsson? En, två, tre, fyra. Han var skolläkare på Bodetoppsskolan. Det var två personer som jag var mycket rädd för. Plus min egen lärare Ivar Johansson. Men de två var skolläkaren Åke Assarsson och skoltandläkaren John Schander. De var jag mycket rädda för. Åke Assarsson, hans svärmor, heter Gunilla Tengvall. Hon var också klasskamrat med Alice. Med andra ord, två Karlshamnsflickor plus två kändisar och en del andra. Efter 3 år gick hon ut med 10 stora A. 10 stora A. Hon blev guvernant, privatlärare det första året i Finland. Men så återkom hon. Vet ni var Tullinge ligger utanför Stockholm? Söder om Stockholm. Dit kom hon efter 1 år i Finland och blev guvernant åt en familj som heter Beijer med många barn. Frun i den familjen var sondotter till den store Esaias Tegnér, författare och biskop i Växjö. Och nu är ni med. Frun hade en bror som var jurist som hette Jakob Tegnér. Han kom gärna och hälsade på sin syster, inte för systerns skull, utan för barnens skull, och sjöng och spelade med dem. Och då träffade hon barnens guvernant, privatlärare, Alice Sandström, och efter 1,5 månads bekantskap förlovade sig. Och det är ju nästan klick, som det var mellan Silvia och Carl Gustav. Ytterligare några månader sen så skulle de gifta sig i Karlshamns kyrka. Men där höll man på att restaurera orgelläktaren. Den orgelläktare som en del av er kanske har varit och sjungit på. Den sattes in då 1884. Och därför fick de gifta sig Jakob Tegnér och Alice Sandström i Asarums kyrka. Och familjen blev 4 personer så småningom. Jakob, Alice och 2 söner. Torsten. Och den äldsta, han är till höger, han heter Gösta. Och Torsten, vet ni, han blev mycket kändis. Han blev chef och ansvarig utgivare för en tidning som jag läste som pojke varje vecka. Idrottsbladet. Ja, hur såg då Alice ut? Alice är ju den svenska barnvisans skapare. Hon har komponerat över 200 visor. Men hon har inte skrivit texten till alla. Där har hon haft hjälp. Och det är många som har Karlshamns knytning. Vi kan säga borgmästare Munte, en sockerbagare här bor i staden, också Karlshamns knytning. Och ni i Asarum, i Asarumsdala,
till Litauen. Och Moslid Olle har ju också lite Karlshamnsanknytning. Hon tyckte så mycket om Karlshamn så hon var här varje sommar. Och den sista, ja så här såg hon ut. När hon fyllde 50 år såg hon ut så här. Hon var liten och smärt. Och jag har träffat henne en gång. Hon var här alltså varje sommar nästan. För hon tyckte om att gå omkring. Och jag hade tur att på ett bibliotek i Lund så fann jag en bok där jag fann denna bilden som jag är mycket glad och stolt över. Den sista gången hon var här i Karlshamn, då var hon 78 år. Det var 1942. Då var hon här med ungdomar som kallades Visparaden. Och så ackompanjerade hon barnen. Och så hade hon en väninna som hette Elsa Fleetwood som dirigerade. Och då togs en bild utav Alice här ute på Harmsbacke. Och det är den. Det var alltså 1942. Jag var ju ung då. Rätt ung i alla fall. Jesus Kristus och Gud hos alla 52 000. Fiskeläget Bodekull. Och kullen är Möllebacken. Och att det fick det namnet var att på en, inte under vår tid, men på en karta från förr i tiden så fanns det en väderkvarn bortanför det här huset. Och det kallades ju på danska och skånska för Mölla. Och så blev det då Möllebacken. Och när den här platsen blev stad 1664 så fick det namnet Bodekull i två år innan det fick namnet Karlshamn efter Karl den tionde Gustav som då hade varit död i sex år. Men det är alltså Karl den tionde, inte Karl den elfte. Det här området tycker jag inte om. Det är inte grant. Jag ska visa hur det såg ut när jag var barn. Ungefär här. Jag är ju född här nere. Jag är född på parkeringsplatsen norr om AK Fernström. Ja, det fanns ett hus där då. Men, och jag har bott här i, under mina ungdomsår. I mittemot Flottans mäns lokaler finns det ett hus i hörnet. Där bodde jag från jag var 5 till jag var 14 år. Och det kallades för Fyllan och Villan. Vi bodde i villan. Och den som byggde de husen, det var brännvinskungen Elo Smiths son, Otto Smith. Och därför fick det namnet. Den här stenen som finns där, finns lite längre bort där. Och det är alltså inte den. Och det är där borta där den stenen är, där skedde ett mord för några år sedan, har ni kanske kommer ihåg. Ja, det här är ju, det är Cabo som byggde det här 1971-72. Och då revs massa fina små trähus med trädgårdar. Och man byggde detta här för det var många unga familjer som ville ha lägenheter. När det är krig så föds det alltid fler barn. Det vet vi statistiskt. Och under tiden 1939-1945 föddes det många barn. Och i slutet på 60-talet så var de giftasvuxna och de ville bo inne i stan. Då byggdes dessa husen där många hundra familjer fick plats. Och ur den synpunkten är det bra, men de kunde gjorts lite vackrare. VD för Cabo på den tiden, han lever fortfarande, han heter Nils-Åke Berlin. Och därför kallar vi Karlshamnare den fula muren mot Regeringsgatan för Berlinmuren. Och då brukar jag säga så här, den riktiga Berlinmuren där nere, den kom till 1961. Vår Berlinmur 1971. Den riktiga Berlinmuren revs 1989. När ska vår Berlinmur rivas eller ändras? Vi kallar denna gatan också för
Utvandrargatan eller Soluppgången. Och då ska jag börja med Utvandrargatan. Och att den heter det beror på det husen, de två husen som ligger där nere. Det gula ser ni, men det andra ser ni inte. Så därför ska jag visa det. Och det byggdes 1740-talet utav en skeppare som heter Nyman. Hans dotter Helena gifte sig med en skeppare som heter Didriksson. Och han hade ett skepp som hette Hoppet. Och därför i mitten och slutet på 1800-talet, när alla som ville emigrera från Karlshamn till Amerika, från Blekinge, södra Småland, östra Skåne, så var det de sista nätterna i Hotell Hoppet och Majas värdshus. Om ni slår upp den första delen utav Utvandrarna, sidan 269, så står det där att när Karl Oskar och Kristina med anhang kom till Karlshamn, så var de nere vid Ågatan 12, eller Lord Nelson. Men då hette det på den tiden, 1850, Sunessons skeppshandel. Ni kommer kanske ihåg att det fanns Algot Bengtssons skeppshandel. Samma lokal är nu Ågatan 12. Där frågade Karl Oskar, en fiskare, var kan vi bo? Jo, åk med häst och vagn neråt söder, så kommer ni till en smal gränd. Där ligger Majas värdshus, det gula, och Hotell Hoppet. Majas värdshus åt man, Hotell Hoppet bodde man och så drack man starkvaror där. Så det är därför som den här gatan kallas Utvandrargatan. Varför kallas den Soluppgången? Jo, här uppe, förresten, de husen jag visade nu här. De husen ägdes av en familj som heter Sol. Och Ture Sol, hans farfar och farfars far var blockmakare och bodde här uppe. Och då om ett block gick sönder på ett segelskepp, så frågade skepparna, var kan vi laga det? Och då sa fiskarna här i stan, gå upp till Sol. Och då fick den gatan namnet Soluppgången. 1969 kom det en man till Österslättsskolan. Han hette Jan Troell. I lokalradion så frågade han eleverna. Vi hade 650 elever. Vilka vill vara med på en filminspelning? Anmäl er under den och den tiden, där och där. Inga vuxna, gör sig besvär. Alla 650 ville vara med. 12 togs ut. 6 flickor, 6 pojkar. De blev lediga från oss lärare, enbart det var ju underbart. De fick arvode. Och de blev du och bror och du och syster med hela gräddan utav Sveriges skådespelare. Hör bara, Max von Sydow har stått här där ni står nu. Liv Ullmann, Eddie Axberg, Pierre Lindstedt, Hans Alvesson, Allan Edwall, Monica Zetterlund. Hela konkurrongen var de tillsammans med. Och de blev ju så högfärdiga och malliga. Man kunde inte tala med dem. En pappa som hette Arne Renström, han är ju Sjöfartsmuseet som ni vet. Hans dotter Ingrid, ska snart visa henne här. Hon var med på filminspelningen och när hon kom hem så lekte hon ofta med pappa. Och Arne har berättat för mig att under den här veckan som det var filminspelning, när hon kom hem så hoppade hon upp på Arnes axlar och så säger hon till pappa så här. Nå pappa, hur känns det att ha en känd filmskådespelerska på axlarna? Ja, här är 3 utav de flickor som var med. Från vänster, Ingrid Renström, hon heter något annat nu.
I mitten Carolina Olofsson, som numera heter Carolina Hydén. Och längst till höger Susanne Björkman. Hennes mor har jag fått kortet av. Premiären 1971. Samma kväll i Stockholm, Göteborg, Malmö, Växjö. En plats till i Småland. Och lilla Karlshamn på Metropol. Stadens honoratiores var naturligtvis inbjudna till Metropol. Plus de här 12 flickorna och pojkarna. De var malliga och högfärdiga dagarna innan och månaderna innan, året innan. Men de var arga som bin dagen efter. Det gick inte, jag hade en i min klass. Det gick inte att prata med dem, för inte en enda utav dem var med på film. Så jag ska kunna garantera att om ni blir med i en filminspelning så är det 99,9% chans att ni inte kommer med i själva filmen. Så mycket hade klippts, endast 2 scener från Karlshamn. Här, när hästen och vagnen, hästen var förresten utifrån Matvik, häst och vagn gick ner för den här Kullerstensgatan, fina hus i bakgrunden, inte dessa. Och där sitter Karl-Oskar och Kristina och Arvid och Robert i häst i vagnen. Och här på båda sidor var trottoarer. Där stod gamla tanter och farbröder och sopade. Ja, de var yngre än vad jag är nu. Faktiskt. Och den andra scenen är när Arvid och Robert står på en klippa och tittar ut mot havet. Och där kommer Charlotta. I verkligheten heter inte båten Charlotta. Jag har talat med en som har doktorerat på utvandringen, Agnes Virén från Bräkne-Hoby. Och hon har berättat för mig att den första båten härifrån hette Amalia Maria. Varför heter då båten Charlotta i Vilhelm Mobergs utvandrarepos? Jo, Vilhelms mor hette Charlotta. Några frågor? Då går vi vidare till Konstnärsgatan. Oj, klockan är mycket. Ja, det låter fint. Ja, jag kom lite närmare. På trottoaren där. Det kommer bilar här. Den här gatan härifrån parkeringsplatsen och ner till Drottninggatan, det kallar vi Karlshamnare för Konstnärsgatan. Och det är beroende på de 3 tomterna. Nu ska jag ta dem mycket, mycket snabbt, därför jag ser att klockan är mycket. Men det är på grund av att jag är lärare och har svårt att hålla tyst, som ni ser. Ja, det där huset är första våningen byggt 1725. Andra våningen byggde man till 1850. Och en sjökapten Samuelsson ägde detta huset i många år fram till 1968. Och då efter där så förföll det mycket. I första våningen finns det en tapet målat direkt på träet som heter Adam och Eva. Mycket, mycket fin. Från 1750. 1973 köpte konstnären Oskar Wikström den här tomten och restaurerade den mycket fint. 1995 sålde han det till konstnären Per Särre. Och 1997 köpte de nuvarande ägarna Ulrika Viktorsson och Anders Nilsson huset. Och de försöker att bevara det för att det ska bli fint. Hade inte dessa 3 konstnärer funnits, hade vi haft sådana hus här också, kan jag tala om. Det där huset är nästa konstnär. 1976 så var det förfallet, det huset. Det regnade in genom tak. Vissa takplattor fanns inte. Då köpte Johnny Martinsson den här tomten för 35 000 kronor. Och han köpte det utav kommunen. För kommunen hade hoppats och väntat att de skulle få alla tomterna och sedan bygga höghus här. Men det gick inte, och Johnny har lagt ner
tusentals timmar och tusentals kronor och gjort det mycket fint. Huset är från början utav 1800-talet. Inne på gården finns det ett uthus som är från 1600-talet. Det lär vara så att bildsköne Bengtsson och tatuerade Johansson har övernattat inne på den där gården, brukar Johnny berätta. Sen har vi den tredje tomten som byggdes 1720 av en krögare Hans Berg. Och det är alltså det äldsta huset här. Och det är många som hade hand om det. Men så småningom så fick HSB hand om tomten. Och då fanns det en affär där som Folke Salomonsson. Kommer ni ihåg affären ute i Rosenkällan? Det var Folke Salomonsson. Han hade också den affären från 1940 till 1959. HSB ville gärna köpa huset och tomten som är söder därom längs Drottninggatan. Det var för en del år sedan Axlus. Nu är det Sven Jeppssons Lindqvist som äger den tomten. På den tiden, 1940-59, ägdes den av postmästare Arkander. Och HSB frågade Arkander, kan vi få köpa din tomt? Nej, sa Arkander, som väl var. Och eftersom HSB inte fick ytterligare en tomt så tyckte de det var för liten tomt att bygga höghus på. Och därför så sålde de den här tomten. Och det är då Ture Wahlström uppenbarar sig. 1959 köper den tomten för 39 000 kronor. Och enligt mitt tycke är det den vackraste trädgården i Karlshamn. Vackraste bakgården. Den färgen på det huset, den har dessa tre konstnärerna satt ihop. Peter Enkel bjöd in Wikström, Johnny Martinsson, Wahlström. Bjöd dem på middag eller supé. Och när de hade ätit och druckit och var glada så säger Peter, det är ju ni som ser min utsida. Ta och bestäm färg. Där bor nämligen Peter Enkel och hans familj där. Det tog lång tid. Det var tre konstnärer. Tre egensinniga människor. Alla, förlåt. Men resultatet blev det. Jag bodde ju alltså rätt mycket nere vid Flottans mäns lokaler mitt emot. Och här hade jag många kamrater. Så att här har jag sprungit, inte i de husen, men de som är gamla. Här har jag sprungit in och ut i mycket. Och skulle kunna berätta om alla husen som ligger på denna sidan. Men det ska jag inte göra, jag ska ta lite exempel. Hur såg det då ut här på det hållet? Härifrån på det hållet när jag var pojke. Jo, så här. Det enda som finns kvar är eken. Och det huset, det vänstra huset där, det låg där. Det var skomakare Karlenberg. Och det andra röda huset som låg där uppe. Där bodde Grunnanisse, Abbe Nilssons far. Och Per Särres farfar. Och där brann Grunnanisse inne 1967. Där låg ett hus. Det är det som är längst till höger här. Och där växte en person upp. Som tyvärr nu är rätt dålig. Har svårt för att gå. Det var rådhusvaktmästare Erik Nilsson. Han går ju nu med rollator. Men han kan berätta mycket om näset. Och då kan vi väl säga så här att norr om Näsgatan är alla hus utom två byggda 1982-83. Och nu ska jag ge HSB en eloge. Jag ska inte bara skälla på dem. Det här har de gjort bra. Det
Det är klart att det var mycket vackert med alla dessa fiskarstugor. Men här har man byggt hus som överensstämmer med de andra mycket, mycket fint, tycker jag. Så det är ett plus för HSB. 1991 så köpte alla som bodde här sina hus. Så nu är det inte HSB som äger dem, utan nu är det varje privatperson som äger sitt hus. En utav dem som bodde här förut, en utav Fastrups 8 barn, bor här fortfarande. Ja, hon har varit borta i många år men kommit tillbaka och bor här nu med sin man. Det kommer jag att berätta något lite. De två husen som är gamla, som är äldre än 1982-83, är det huset där som är Näsets äldsta hus från 1600-talet. Och det är Eivor Lindells hus. Och nu om några månader ska Eivors syster Inger Lindell Jönsson flytta in i det huset. En kollega till oss. Det andra huset är det som ligger längst nere vid Regeringsgatan. Det var 1928 till 32 så var det Karlshamns, nej, från 1918 till 1924 var det Karlshamns enda biograf. De två första åren hette den Södra Teatern och de fyra sista åren Röda Kvarn. Men 1924 byggde man Rivoli och Metropol och då klarade inte den biografen sig här för det var för dåligt läge. Alla de andra husen är byggda 82-83. Nu är jag oartig mot det, vänder ryggen mot. Alla husen på den sidan Näsgatan är alla utom tre 1700- och 1800-talshus. Det där är byggt 1990-talet. Det andra, inte det, det andra där är byggt 1978 utav Folke Korva Pettersson. Hans son och sonson har korvkiosken på torget. Han var ungefär lika gammal som jag, men är tyvärr ju död sedan många år tillbaka. Det byggde han 1978. Och det tredje huset är längst ner. Det byggde Putte Fiber, advokat Fritz Fibers pappa, 1912. När Putte, sonen, dog 1999 så köpte förre hamnchefen Anders Högland det huset längst ner. Nu ska vi promenera, ja, det här huset. Det är från 1750 och det sköts mycket fint utav Torsten Åkesson och hans fru Laila. Torsten var mycket duktig fotbollsspelare i Högadal. Han tillhörde Tullmuren. Målvakten Sven-Erik Bergström var tullare. Torsten Hansson, back, tullare. Torsten Åkesson, back, tullare. Och Kjell Larsson, centerhalvtullare. Det kallades för Tullmuren. Och det här huset har Torsten haft i 22 år och sköter det mycket fint. När vi går gårdsvandring så brukar vi få tillåtelse att gå in där. Mycket fin trädgård. Nu ska ni vandra neråt till andra, härifrån andra öppningen på vänster sida. Det huset med rosorna där, det är när jag var liten, eller pojke, så bodde en känd person där. Han hette Wendel Andersson och hans fru hette Beda. Och om Beda tyckte vi inte. Så att när vi var och skulle knacka på hos Wendel så tittade vi först om Beda var inne. Eller kontrollerade det. Var hon inne så gick vi igen. Men var hon borta så knackade vi på och så frågade vi farbror Wendel, kan vi gå ärende åt farbror Wendel idag? Runt om hörnan där nere fanns både mjölkaffär, speceriaffär och charkuteri. Och då fick vi det. Med avsikt gjorde vi detta. För denna Wendel Andersson var en viktig person.
Ni vet vad turistbyrån är i våra dagar. Den var för Skogshörna. Och från den hörnan ner till ån, om ni går dit där, så ser ni att det är några konstverk. Är ni med? Där var en liten en anläggningsplats för en robåt. Och den robåten gick över Mion varje dag, många gånger. Den som var kapten på den båten var Wendel Andersson. När jag var mycket liten så kostade det 2 öre att åka över. Då kallades han för 2-öreskaptenen. När jag var uppe i 10-12 års åldern så hade det inflationen gjort att det kostade 5 öre. Och då kallades han för 5-öreskaptenen. Och då kunde vi få åka gratis där mellan, eftersom vi hade hjälpt Wendel här hemma. Och ibland så var det riktigt fint, då fick vi vara styrmän och rodde båten över. Vilka åkte? Jo, de arbetare som de som fanns på, ja, nuvarande Karlshamns AB, men vi karlshamnare kallade alltid fabriken för Sojan. Så sojaarbetarna som inte ville gå bort till bron vid Hinsetunneln, de åkte båten över där. Och det kostade alltså 5 öre. Här sitter han själv med 3 pojkar. Och 2 av pojkarna lever fortfarande. Men Wendel är död sedan många år. Till 1950-talet hade man den förbindelsen över Mion. Det här huset ägs av Arne Lindell. Han som var tobakshandlare, där det är Hemköpsparkering mitt emot där. Han har gjort ett mycket stort arbete. Han har restaurerat dessa här gamla husen, 1700-talshusen. Dels sitt eget, dels sin dotters Inger Jönsson Lindell, det är där. Och dels Eivers, det äldsta huset längst bort. Och då har han åkt runt i Småland, Skåne, Blekinge och köpt billigt gammalt virke. Och så har han restaurerat husen. Så heder åt honom. Och så ska jag sluta med, nu är hon nämligen lite för mycket, sluta med en träbyggnad som var en av Karlshamns största, som låg inne i den hålan. Och det var Frälsningsarmén. Och här ser ni hur den såg ut. Den var mycket stor. Det var byggdes 1892. Och revs 1982. 90 år. HSB hade ingen nytta av den. Och de som var medlemmar i Frälsningsarmén, de var så gamla så de orkade inte sköta den. Här är den. Och jag ska sluta med en historia. Det finns många historier, men en av dem som berättas om Frälsningsarmén. Jo, en man som heter Landegren. Han kom en kväll till Frälsningsarmén, klädd i bara kalsingar. Och då säger vaktmästare Lennander till honom, så där får du inte gå in. Och då svarar Landegren, ja men det går väl bra, ni sjunger ju i er sång, kom som du är. Och det gör jag nu. Jag får tacka så mycket för uppmärksamheten. Att ni har lyssnat på det här. Det blev, jag sa, cirka 2 timmar och det är lite längre nu. Tack för mig. Tack så mycket.